Hem till byn är ju ditt stora verk får man ju säga, men det föregick så något som heter Friställd. Frisk luft säger du, så börjar du röka med en gång. Vilken logik, va? Jag måste få mjuk övergång från gaserna där inne, vet du. Annars får lugna en chock. Ja, så måste jag varva ner lite grann. Jobbar som en galning. Du kommer få magsår. Jag måste väl jobba, annars blir det inga stolar. Vad är du här för? Är du med dig förresten? Har knäckten varit på det? Nej, det är farsan. Han vill att jag ska lära upp mig på hans maskin. På jänken? Då får du gå på tre skift. Du är ju fan inte klok. Ja, ja. Ligger högre än vad han gör. Känner han där jag spänt mer i timmen? På dagtid? Ja, jag vet det. Ja, gå inte på den grejen, det säger jag bara. Stå kvar där du är, det är bättre att ha eget akord. Ja, men du, farsan har jobbat med den här maskinen i 25 år. Va? Han har vuxit ihop med den. Han tror inte det finns någon annan. Friställd handlar ju om arbetsnedläggelse, eller en fabriksnedläggelse. Och följderna för arbetarna och deras familjer. Och i den fanns det en scen från en bondgård. Där den arbetslöse blev erbjuden att överta den här bondgården och komma ut och börja arbeta. Han sa aldrig i livet. Men det växer fort igen. Det gör det. Ja, här luktar alltid ladugård förut. Nu är det bara du som luktar parfym. Vad luktar du då? Fotsvett. De här scenerna från bondgården, de kändes väldigt autentiska. Jag kände det själv att här har vi hittat rätt ton. Så frågade Gunnar Hagner, han frågade mig om det var något ämne jag ville skildra. Och då sa jag att landsbygdens avfolkning, glesbygdens problem, det är jag intresserad av. Då skriver en serie om det.